två sätt att hända till smånga ut långa huset. Den är det ena är till exempel om man faller ska bo så kan man få i kröksa. Skada till det, medla dem det, två är det. Kast till man kröker sig som sagt. Han har sett typ fara i mellan bil och fara in i ett och tills jag tar i fastnar. Skada mitt i det när du kastar.